Lasse Stefans tar avstånd från fansen, därför vägrar de videohälsningar. Lasse Stefans kommer nu med ett dystert besked till alla fans som hoppades få videohälsningar från dansbandet. Efter att ha fått för många förfrågningar vänder bandet helt i frågan. Det tar så otroligt mycket tid från bandet, skriver Lasse Stefans på Instagram. Dansbandet Lasse Stefans bildades redan 1967 av medlemmarna Hans Sigfridsson, Lasse Sigfridsson och Olle Jönsson. Sedan dess har nya medlemmar tillkommit samtidigt som de lyckats behålla en av grundarna genom alla år, Olle Jönsson. Vid sin sida har han idag Christer Eriksson, Gunnar Nilsson, Jonas Rignell, Anders Dallas Dahlgren och Henrik Henke Svensson. Bandet har stått för stora hits som Peppe Elinors bar, Ojulie och Vid en liten fisk i dan. Dessutom stod de på scen i Melodifestivalen så sent som i år och framförde bidraget En sång om sommaren. Den senaste veckan har bandet avnjutit en kort semester men väntas dra igång med ett fullspäckat schema redan den 30 augusti. Men förutom spelningar har bandet haft en hel del annat att tänka på. Lasse Stefans tar avstånd från fansen, vägrar videohälsningar. Fansen har nämligen begärt många videohälsningar den senaste tiden, för många för att Lasse Stefans skulle ha tid för att svara på alla. Därför sätter dansbandet nu ner foten och avstår från alla önskan om videohälsningar från fans. De ska endast skapa dem i samband med marknadsföring. Hej på er! Då vi får så mycket förfrågningar på om bandet kan göra en videohälsning, så har vi varit tvungna att tacka nej till allt sånt, då det tar så otroligt mycket tid från bandet. Nu ska bandet lägga allt fokus på sina spelningar som sträcker sig fram till sista november.